Hej på er! Välkomna tillbaka! Jag tänkte att vi skulle ta och göra ett nytt litet Unity-projekt. Och i det här projektet ska vi hantera lite terräng. Vi ska ta skapa oss en liten terräng och en liten utomhusmiljö. Och ska vi titta vad det finns för verktyg som vi kan använda oss av för att få det där i mål. Så vi tar och hoppar in i Unity och sätter igång. Vi gör ett nytt projekt som vi kallar för Lilla Skogen. Och vi ser till att det här projektet är ett 3D-projekt. Och i det här fallet så skulle vi kunna lägga till assetspaketet Standard Asset. Men vi gör inte det. Vi använder istället de som jag har fixat i ordning åt oss redan. Så vi tar och skapar oss det här nya projektet som vi kallar för Lilla skogen och trycker på Create Project där. Väntar en liten stund på att Unity studsar igång. Eh, som sagt så kan man använda standard assets men det är ett ganska rejält paket att ladda ner. Så istället för det mesta så väljer vi att använda de här assetsen som, eh, som jag har gjort, som du säkerligen har laddat ner någonstans. Och har du inte gjort det så verkar det vara ett bra tillfälle att göra det nu tycker jag. För... Eh, de kommer vi att använda mycket i kursens gång. Så där nu ska vi ta och skapa oss en eh, ny terräng här. Och En, tre, en terräng är ju en 3D-sak så under Create-menyn och tredje objekt så väljer vi Terrain. Vi har nu en terräng. Vi tar och döper om den här terrängen till Liljas lilla skogen på det där sättet. Vi tittar på det här uppifrån och ser att vi har en centrumpunkt här. Och så zoomar vi ut ganska länge och ser att från centrumpunkten så ligger terrängen upp till höger. Jag gillar att ha centrumpunkten i mitten så det jag vill göra är att flytta ner den här ungefär till mitten Cirka där borde den vara. Om jag nu tittar på transformen för det här objektet så ser jag att transformen i x-led är minus 250 och i z-led 256 stämmer troligen, troligen bara nästan så jag ändrar det till minus 250. Så stämmer det bättre. <hör> När jag gör någon förändring i ett 3D-objekt vad det gäller större saker så kan jag här nere i fönstret se att det står “Baking”. Baking innebär att Unity håller på att räkna på hur det här ska se ut och hur ljuset ska falla. Om datorn är lite långsammare så kan man se den här bakingskylten tämligen länge. Men saker och ting kommer inte att bli bra förrän den har bakat färdigt hur allt ljus ska se ut. Vi har markerat lilla skogen som är våran terräng. Och här borta under transformen, i och med att det här är en terräng, så har vi olika verktyg som vi kan använda på den här terrängen. Jag tänkte vi skulle ta och gå igenom de här lite grann. Här har vi ett verktyg som är Paint High. Jag kan höja och sänka terräng med det här verktyget. Om vi zoomar in lite grann så har vi sett att jag har fått upp en pensel här. Jag kan välja olika penslar som ser olika ut. Låt oss säga att vi tar någon lite grövre pensel. Jag kan välja hur stor penseln ska vara. Här har vi en tämligen liten pensel. Och drar upp storleken på den här penseln. Opacitet, det vill säga hur mycket tryck ska penseln ge. Vi drar ner opaciteten lite grann sådär. Och jag kan nu måla i min terräng här. Låt oss säga att vi målar en liten fyrkant ungefär sådär. Nu ser vi i princip inte någon förändring alls, men om vi zoomar in lite grann och framförallt tiltar på kameran. Eftersom allting är vitt så är det svårt att säga exakt. Men vi skönjer i alla fall att vi tycks ha målat lite kullar här. Låt oss säga att vi vill ha re lite rejälare kurvar. Vi tittar lite uppifrån igen och så tar vi och målar på lite mera kullar runt här. Vi kan öka opaciteten på det här också för att få mer tryck i det jag ritar. Ofta så är det bra att vänta tills den har bakat färdigt här nere. Ofta har man inte tid att vänta på det men vi ser att när vi ändrar opaciteten så målar vi betydligt kraftigare. Om vi säger så. så jag kan då höja terrängen med hjälp av den där. Om jag håller inne skiftknappen så sänker jag terrängen. Om vi tittar på en bit terräng här. Nu håller jag in skift och klickar. Då ser vi att jag sänker terrängen. Om jag håller in, Om jag bara klickar med musknappen så höjer jag terrängen. Om jag skiftklickar så sänker jag terrängen. Så på det sättet så kan vi då måla upp terrängen. Nu gör vi ett litet högt berg här borta. Sådär. Wow. Det blev för mycket. Man kan alltid springa runt och höja och sänka terrängen men nu har vi gjort i alla fall en liten start på terräng. Vi har tittat på hur vi kan höja och sänka terränger. Det finns Paint High också. Med Paint High så kan jag enkelt snygga till det här och jämna till ytor lite grann sådär. Återigen så kan jag då välja hur stor brush som jag ska använda, vilken opacitet jag ska använda och jag kan även använda ett visst maxhöjdsvärde. Med maxhöjdsvärdet satt så kan jag inte göra höjder som är större än i det här fallet 1,93 höga höjder. Så på det sättet så kan man då exempelvis rita lite platåberg här och var om jag vill det. Om jag vill rugga till ytan lite grann så kan det vara praktiskt att använda någon sån här pensel med lite mindre opacitet på. Och Så kan jag gå runt och måla i min miljö lite grann så här för att ruffa till ytorna lite grann. Eh, det där. Nu får det bli rufft nog. Eh, vidare så har vi ett verktyg där jag kan jämna ut höjder på berg. Här ser vi även resultatet av mitt här. Men om jag vill jämna ut lite höjder på det här berget så kanske vi kan ta och klicka och dra lite grann runt om här för att ta bort spetsar och liknande som kan finnas på den här ytan. Vi jämnar helt enkelt ut ytan lite grann. Som ni säkerligen anar som jag tror att jag har sagt förut, jag vet inte, men när jag gör det här så gör jag det här mest för att visa hur saker och ting går till. Jag lägger inte någon större energi på att få det här pixel perfect, men det har ni troligen märkt. Så när ni gör era tränger så kommer det här antagligen att ta lite längre tid. För jag lägger inte mycket energi på att göra det vackert, jag bara visar hur man gör. Nästa sak jag tänkte vi skulle kika på är att måla texturer. Men texturer finns ju i standard assets. Eller så går vi in under assets-menyn import package och custom package. Och jag har gjort ett Unity package som heter Grass and textures. Textures. Så vi tar väl och importerar det där istället. Vi väljer att importera alla saker som finns i den där vi drar in en massa olika saker. Om vi tittar på Grass and Surface så ser vi att vi under Grass har ett par stycken olika gräs. Under Surface så har vi en del olika surfacer också och de tänkte jag vi skulle ta och använda. När vi fortsätter att jobba på våran lilla skogen så vi vill måla en textur, men för att kunna måla en textur så behöver vi bestämma vad vi vill ha för textur. Så jag klickar på Edit Textures-knappen och Add Textures. Jag får upp den här lilla rutan. Eftersom det är en textur som jag vill lägga på, som är en yta, så väljer jag Surface-katalogen här. Och väljer till exempelvis Grass Rocky. Jag drar den dit. Jag trycker på Add. Och den första texturen vi lägger på kommer att lägga sig över hela kartan. Det kan vara bra att veta. Så på det sättet så har vi då fått en textur som täcker hela vår yta här. Om jag vill göra lite jobb på den här så kan vi väl ta och lägga till en ny textur. Om det här får vara någon form av grundtextur så kan vi även ha någon textur som är en liten gräsigare textur. Så vi trycker på Add. Markerar den här gräsigare texturen. Väljer hur vi vill måla den, vilken opacitet och så vidare som vi vill ha. Och så kan vi väl ta och helt så olika måla lite gräs. Runt omkring här. Som sagt, ni gör det snyggt och jag gör det fort. Men nu har vi målat lite gräs runt omkring här i alla fall. Låt oss säga att vi vill ha en annan textur. Vi vill ha en textur som eh, <coughs> mer där det blir klipper. Vi drar in den där texturen. Och så vill vi måla med den texturen uppåt topparna här uppe. Så Vi drar väl med penseln runt bergstopparna här någonstans. Sådär. Vi vill ha ytterligare en textur som ska vara uppe på bergstopparna. Där har vi texturen som har med bergstoppar att göra. Vi får även möjlighet att kunna använda en så kallad normalmap. Normalmappen är ett komplement till en bild som gör att vi får vissa det ser buckligare ut helt enkelt. Så vi använder den här normalmappen också. Den här vill jag ha lite uppe på bergstopparna. Så om vi tar och drar ner storleken lite grann på penseln och så målar vi med den markerad. Så målar vi. Vänta på att den bakar klart. <laughs> Jag vill inte använda gamefönstret så mycket så jag förstorar upp den här snarare. Eh, jag vill måla lite på topparna här. Så att bergstopparna får en liten annan ton än det andra. Så jag drar med penseln runt bergstopparna här. Något sånt där ungefär. Så där, nu har vi gjort oss en liten eh, värld där vi har lite olika verktyg. Vi kan även om vi vill ha lite sand. Sand är ju trevligt. Så vi lägger till en textur och använder våran sand. Lägger till den där. Och vi vill nu måla lite sand här och var. Men jag vill inte att den här sanden ska vara så himla tydlig så jag drar ner opaciteten en del på det där. Och så målar vi lite sand på den här platån kanske. Lite sand häromkring. <laughs> Något sånt där. Låt oss säga att det får vara lite sand bortåt här också. Sådär, nu har vi i alla fall lagt in det där. Om jag nu vill gå runt och titta i den här miljön så behöver jag ju återigen under Assets Import Package och Custom Package. Gå in och välja min First Person karaktär. Vi väljer att importera allt som finns i den här First Person karaktären. Det <laughs> tar en liten stund för Unity att gå igenom allt det där som vi har fixat in, men nu finns den där i alla fall. Jag vet om att våran kamera tar vi bort därför att vi ska använda kameran som finns i våran FPS-controller. Och vi kan väl släppa våran FPS-controller exempelvis där. Om jag nu vill titta på min FPS-controller, min gubbe, så markerar jag FPS-controllern. Håller muspekaren någonstans här och trycker på F för att zooma in i den här. Så här ser jag var vår karaktär kommer att existera när vi startar spelet. Jag ser ju att karaktären just nu verkar vara lite nedsjunken i marken. Så vi tar och väljer att dra upp den här karaktären en aning och placera den lite ovanför marken. Och trycker på play-knappen. Så där. Här ser vi lite kullar och berg och dalar. Jag ser de olika texturerna som vi har. Jag kan promenera runt i världen och om vi tittar neråt marken så ser vi att vi har målat med... Eh, här har vi gräs. Vi går över till lite sand här. Här har vi den där och från bergstopparna så har vi den här lite kargare looken. Så blev det i alla fall när vi gjorde det här väldigt, väldigt fort. Nu har vi då testat att lägga på lite olika saker. Jag skulle vilja säga att vi ska ha en liten skogsdunge och sen skulle det vara trevligt med lite gräs också. Låt oss säga att vi vill lägga på lite gräs. Bankerar lilla skogen. Och trycker på den där knappen. Förlåt, den knappen där placerar vi träd på. Details vill vi lägga till och vi vill lägga till lite gräs så jag kan lägga på en grästextur genom att eh, klicka på ”Lägga till grästextur”. Eh, vilket gräs vill vi använda? Vi kan väl ta det där. Här uppe står det vilken texture vi vill använda. Vi tar och drar vår grästextur dit. Jag kan då ställa massa värden på det här gräset. Hur högt ska gräset vara? Hur lågt ska gräset vara? I det fallet där gräset är friskt, vilken färg ska du ha? Lite skjult gräs, vilken färg ska det ha? <hör> Låt oss säga att vi vill ha en ganska låg höjd på gräset. Eh, Sådär. Ganska lågt gräs vill vi ha. Så vi lägger till den texturen. Med den markerad och en brush size och en opacitet som vi kan dra ner lite grann. Så kan jag helt enkelt måla lite gräs här borta. Där! Om vi tittar på det så ser vi att vi har fått gräs här. Vi skulle kunna göra en liten dunge med lite högre gräs här också. Om vi tar och skapar oss ett nytt gräs av den andra grästexturen. Gräs från 02. Vi drar in den och säger att den ska vara... 0,2 till... 0,8 Stor den där. 0,1 till 0,8 säger vi. Så får vi lite högre gräs. Markerar den där. Och drar på opaciteten. För nu gör, vi något, nu gör vi något icke vackert. Men vi tar och drar upp texten, eller vi drar upp gräset ordentligt. Och gör oss en rejäl yta med gräs här. Nu blir inte det här speciellt vackert men det är inte det som är det viktiga. Men vi kikar på det där gräset nu. Hoppar in i spelet. Och tittar på det här gräset. Det ser ju inte fantastiskt naturligt ut men vi ser att det rör sig. Det här gräset som vi har skapat här det attraheras av vinden. Så vinden ger oss en koppling till gräset. Vi kan se det andra gräset som vi gjorde här. Det ser också ganska fruktansvärt ut så... <laughs> eh, när det gäller gräs så det där blev inte speciellt bra. Vi kan sudda gräs om vi håller inne skiftknappen och målar precis som vi gjorde förut. Så kan vi sudda ut gräset som vi la här. Låt oss säga att vi vill ha en liten sporadisk växt av gräs istället. Vi markerar en av gräsen. Drar upp storleken ordentligt. Drar ner opaciteten ordentligt. Och så kan vi ta och dutta fram lite gräs snarare här. Vi duttar lite gräs och tittar på hur det där blev. Just det. Jag glömde. Vi ska ju ändra lite saker så det där får vi nog ta och sudda bort. Jag har lite glömt var jag ritade det här gräset någonstans. Men vi suddar bort lite grann i alla fall. Under Edit Details så kan jag även säga Edit. Om jag nu vill ha lite högt gräs som är mellan en och säg 2,2 höga. Så kan jag då lägga på den här grästexturen och måla lite närmare där vi är. Vi tar och lägger på en dutt där exempelvis och tittar på det där. skulle kunna dratt ner opaciteten en aning, men det där ser ju lite bättre ut. Men det är fortfarande sånt gräs som man skulle kunna tänka sig växa nära en sjö exempelvis. Men det om det i alla fall. Nu kommer vi till nästa grej. Paint trees. För att ha träd i vårt projekt så behöver vi precis som ni anar importera träd. Så vi tar väl oss till Asset Import Package och Custom Package. Och importerar paketet Trees. Trädpaketet är lite större och ni kommer snart att se varför. <hör> eh, trädpaketet innehåller betydligt högre kvalitet på bilderna som utgör blad och bark och sådär. Det är därför den tar lite mer plats men eh, det kommer att vara värt det. Nu har vi skaffat oss lite träd. Vi har tre stycken varianter. Vi har ett träd som ser ut på det här sättet. Vi kan även dra upp den här för att titta på hur trädet ser ut. Vi har ett sånt träd. Vi har ett sånt träd. Och vi har ett sånt där träd. Så där är de varianterna av träd som vi har. Om vi nu säger att vi vill placera lite träd i våran värld. Det där så ser vi det mesta av träden. Om vi lägger på ett träd så får vi upp den här. Om vi vill börja med att lägga ut de här broadleaf-träden så drar vi broadleafen dit och trycker på Add. När jag nu målar så målar jag med det här trädet. Jag kan välja hur stor brush jag vill ha. Jag kan välja hur mycket träd vi ska ha. Jag kan välja random, det vill säga hur höga ska träden vara. Jag kan välja att de ska gå från lågt till mellanhögt. Eller flytta alltihopa om jag vill ha dem medelhöga till höga. Eller jag kan fylla upp den där för att skapa med allt från småträd till jätteträd. Vi drar ner våran brush lite grann. Och trycker för att placera. Där blev det ett träd och så kan vi väl ha ett träd till där. Sådär, på det sättet så kan vi då placera lite träd och eftersom vi har random på så blir det då olika storlekar på det där trädet. Vi kan väl ta och placera ett par palmer också. Så vi tar väl Add Tree. Lägger till våran palm. Trycker på Add-knappen. I det här fallet så vill jag ha lite mindre träd. På det där sättet. Mindre opacitet vill jag ha också. Så kan vi då måla ut lite träd på det där sättet. Vi tar väl och kikar hur vår värld ser ut. Egentligen så borde vi vänta på att Baking ska bli klara för att kunna se det riktigt på riktigt. Men vi tar väl och tittar på hur världen ser ut nu. Här ser vi att vi har fått in ett rejält stort träd. Och vi har fått in lite mindre träd. Om vi tar och promenerar bort och kikar på hur träden ser ut så har vi då fått ett träd som är Ja, lite halvtjusigt där. Vi tar och stänger av den där. Ett annat sätt att göra träd på tänkte jag vi skulle ta och kika på nu. Vi tar och säger Add Tree och drar fram våran Conifier. Vi lägger till våran Conifier men före vi gör något så vill jag faktiskt ta bort de träden som vi gjorde hittills. På samma sätt som jag kan måla träd så kan jag hålla inne skift för att ta bort träd. Jag vill använda mass Place Trees den här gången. Så jag trycker på knappen, förlåt, tar och väljer random först. Att vi vill ha väldigt stor spridning i hur stora träden ska vara. Eh, jag kan välja hur ljus ska falla på träd och vad jag vill låsa den till. Men låt oss säga att vi väljer den här eh, Coneifier-trädet och mass Place Trees. Vi får upp den här rutan som frågar hur många träd vill jag ha? Låt oss säga 300 stycken träd och så trycker jag på Place. Och pang så har vi fått 300 stycken random träd. Om vi kikar på hur spelet ser ut just nu. Så ser det ut som att det har blivit en liten skog här. Vi har högt gräs här borta. Vi har lite gräs här och var och vi har träd av olika slag som växer här. Jag skulle kunna få en riktigt tät skog genom att öka antalet träd som jag vill placera. Men före jag gör det så vill jag titta på min värld uppifrån. Jag ser här att flera utav träden har hamnat bakom kullar och så vidare. Det är ingen större poäng för träd att vara bakom en kulle för där ser jag ändå inte trädet. Så de träden, de vill jag sudda bort. De syns ju ändå inte så jag går utanför min värld och suddar bort de träden som jag ändå inte kommer att kunna se här. Träd som jag inte ser tar fortfarande upp lika mycket grafiska resurser som de träden jag ser. Så något åt det där hållet. Sen kanske jag vill ha en liten tätare skog med eh, låt oss säga broadleaf-träd. Ganska små broadleaf-träd vill jag ha. Då kan vi då välja densitet och eh, storlek på bruschen och så kan jag då lägga till träd här och var. Sådär, nu har vi gjort oss en himla massa träd. Hur ser det där ut? Där, nu ser vi att jag har lagt till massa småträd i det här också. Så på det sättet så kan vi då måla olika former av texturer och träd och så vidare. Jag tänkte vi skulle ta och lägga in ett nytt fönster. Fönstret heter Asset Store. I Asset Store så vill jag nämligen importera någonting att ha i min miljö. Så vi startar upp Asset Storen. Man kan göra det här ifrån webbsidan naturligtvis också. Oftast så blir det både snabbare och trevligare. Men eh, låt oss säga att vi använder Asset Store som eh, är länkad inuti spelet. <hör> och så söker vi på sci-fi. Jag tar och drar ut den här så jag får den lite större min kära Asset Store. Så att jag kommer åt mina knappar här så jag kan söka ordentligt. Sådär. Jag trycker på free knappen för att bara söka efter gratis-saker. Och jag söker på sci-fi. Price. Där drar jag bort. Jag drar ner price till noll. Så att jag bara får upp gratis saker. Och jag kan då se olika saker som finns vad det gäller gratisprylar i Asset Storen. Låt oss säga att det där kanontornet ser trevligt ut. Jag trycker på det här kanontornet. Och trycker på download. Det här ser exakt likadant ut som det gör på webbsidan. Nu har jag laddat ner det så jag trycker på importknappen. Väljer att importera allt i det här paketet och med detta så är jag då färdig med Asset Store. Så jag tar och stänger av Asset Store. Jag ser här nere i min hierarki att jag har en ny sak. Där har vi den nya saken. Sci-Fi Tower Rocket Launcher. Vilket namn va? Så jag vill stoppa in en Rocket Launcher här. Men för att kunna stoppa in en Rocket Launcher så vill jag gärna ha lite plats för den. Så jag tar och markerar min lilla skog. Och suddar helt sonika bort lite träd som vi har. Låt oss säga... Där suddar vi bort och så suddar vi bort där. och där också. Så om jag nu vill ha in min Rocket Launcher så drar jag helt sonika och släpper Rocket Launchen i världen. Vi trycker på F-knappen så zoomar vi in på min Rocket Launcher. Kan se hur den ser ut. Vi kan placera våran Rocket Launcher lite mer där vi vill ha den, exempelvis där. Och så tittar vi på hur det ser ut. Jag har alltså inte ritat den här Rocket Launchen. Jag har bara dragit in den i spelet. Och här kan vi då se hur den här Rocket Launchen ser ut när vi placerar den i spelet. Gräset växer igenom och det ser halvbra ut men Rocket Launchen var fräckt. Låt oss säga att vi tycker att den där Rocket Launchen var bra så kan vi väl dra in någon till. Sätter en Rocket Launcher där. Men jag tycker att den här var lite liten den här Rocket Launcher. Jag vill ha en stor Rocket Launcher så vi tar väl och markerar skalverktyget och skalar upp <laughs> Rocket Launchern en aning. Och så tar vi och höjer upp den så att den inte sitter i marken också. Något sånt där och så kikar vi på hur det blev nu. Där alldeles bredvid mig kommer ett stort kanontorn och ett väldigt litet träd ser jag här. Men här har vi kanontornet och eh, som vi ser så är texturerna på det här kanontornet riktigt läckra faktiskt. Eftersom eh, marken var lite ojämn så ser det nästan ut som om eh, gräset har växt över vårt kanontorn också. Riktigt stort och mäktigt kanontorn blev det. Så på det där sättet så kan vi då dra in ett kanontorn. Nästa sak jag tänkte vi skulle ta och titta på är hur faller ljuset i den här världen? Ljuset har vi ju som vår directional light. Vi trycker på F för att se var ljuset är någonstans och vi ser att ljuset ramlar rakt ovanför världen lite snurrat sådär. Vi skulle kunna ta och ändra ljusets riktning en aning. Med ljuset markerar så tittar jag i min scen. Jag kan ändra rotationen för ljuset och se hur saker och ting ändrar sig. Hur ljuset faller olika i den här världen beroende på varifrån jag sätter att ljuskällan ska komma. Hur vill jag att ljuset ska se ut? Hur vill jag att ljuset ska falla på det här? Det är bara att sätta det genom att vrida på alla rattarna här helt enkelt. Och så kan jag då komma fram till var någonstans som, som ljuset ser bra ut. Trycker Tryck på play-knappen och tittar på det där. Ja, nu faller ljuset lite märkligt där tycker jag. Men ja, låt oss säga att det är en början. Vi är ändå inne på ljuset. Vilken färg har ljuset? Vad det gäller ljus så finns det massvis med olika saker som vi kan ändra på. Om vi vill att ljuset ska vara lite mörkare så kan vi då ändra i den här så att vi får en liten mörkare ton på ljuset. Vi skulle kunna ändra intensiteten på ljuset också. Som ni ser så blir det lite mörkare om vi drar ner intensiteten. Lite grann sådär och tittar på hur världen ser ut nu. Då ser vi att det blev lite skymningsstämning över det hela. Det beror sig på naturligtvis vilken effekt det är om man är ute efter i spelet som hur det är som vi vill att saker och ting ska se ut i världen helt enkelt. Men nu har den inte bakat klart. Den har några minuter på sig att få ljuset att falla precis som tanken var. Men på det här sättet så kan vi helt enkelt ta och göra en liten terräng som vi kallar det för Lilla skogen. Vi har dragit in en first person karaktär. Vi har dragit in grästexturer, yttexturer. Vi har dragit in ifrån Asset Storen, kan inte nämnas tillräckligt många gånger hur bra den är. Vi har dragit in en sci-fi tower. Och vi har dragit in lite olika träd och så vidare och så vidare. Så lite sånt där kan vi göra och ju mer tid som sagt man lägger på sin terräng desto bättre blir det ju såklart. Men så där kan vi i alla fall göra för att skapa oss lite terräng i våran värld. Tack för mig!